Fiskar som har gift sig är lyckligare än andra. De är lyckligare än jungfru som aldrig gift sig. Och till och med lyckligare än kräftor som har skilt sig. Fiskar i dåliga äktenskap har däremot lägre lyckonivåer än ogifta jungfrur och skilda kräftor. Ja, det är ekorvins astroroskop i januari. Jag vill ju att det ska bli min tur att fira den där speciella dagen. Jag har redan bokat kyrkan. Jag skulle säga si att jag samlar intryck hela tiden. Okej, man kan inte säga det till sig själv. Okej, nu samlar jag inspirationer. Men å herregud, jag blir sinn på dig. Plastik! Jag älskar plastik. Jag samlar inspiration för jag läser böcker. Det är vitt som gäller nu. Våga tro på dig själv. Och följ blodpumpen din. Jag kommer ihåg när Henrik skulle fria till mig. Han släckte ner lamporna i hela vardagsrummet och så sa han: "Gissa vad jag har i min hand." Arvid, han blev ju skiträdd, så var jag bara att tända ljuset igen. Jag sa till Henrik att lämna tillbaka ringen och köpa en tvättmaskin istället. Jag får fråga vad ni håller på med här. Det är han som bestämmer. Vad håller ni på med här egentligen? Du förstår, vi har så många bra idéer. Om vi målar den där bjälken där lite mer åt äggskal eller sånt. Ja, fast... Ungefär, rör mig icke nå, det går inte. Men vadå? Kan vi anlägga en timme här på att ha inspiration och lägga sånt? Nej, du vet inte vad du kan. Nej, det går inte. Nej, det går inte. Min far fria till min mor. Så plöjde han in: "Vill du gifta dig med mig?" på kohagen. Sen på silverbröllopet så skulle han göra det igen. Men då var det säd i kohagen. Han var tvungen att bränna in det. Mamma fick en fin ring för försäkringspengarna. Ja, men deras problem är ju att hon inte är redo för ett äktenskap. Förra året tror jag att vi träffade dem 2 gånger i månaden. Min son ska inte behöva träffa sin mamma så lite. Kumla, 89-06. Jag blev präst bland annat för att jag skulle få mitt straff tidsbegränsat om jag prästvigde mig. Men det blev 3 år till ändå. Men vad fan, det är kul. Det blev rätt många bröllop. Ja, vi snackade i vintras om att vi skulle ha en teaterföreställning, men... vi hade ju snackat i vintras om att vi skulle ha en sommarteater och... jag vet ju inte hur det blir nu alltså, men för i helvete, vad håller du på med där? Vi snackade i vintras att vi skulle ha en sommarteater här, men jag vet inte hur det blir nu efter detta och... Ja, nej, jag skiter i... Vad vill du nu alltså, vad i helvete? Ja, alltså, det ska bli någon teaterföreställning som handlar om något bröllop och... Jag tror att det kommer att bli skitroligt alltså. Nu går vi någon annanstans för här går inte att vara. Lycka till nu. Och jag hoppas att ni kommer få ett riktigt långt lyckligt liv tillsammans. Tills döden skiljer er åt. Du vet att du inte får sitta här och röka, va? Nej. Och vad fan har du med det att göra? Ja, men man får inte sitta här och röka, det begriper du väl? Jaså? Säg till för att bråta den där jävla viltmössan och försvinna!